Ben och Nicky. Ben och jag är väldigt bra vänner. Jag älskar Ben från hela mitt hjärta. Ben och Nicky, jag var ju med liksom från början av deras relation till slutet. Mm. Och jag har velat ranta om det här ett tag, så nu tar jag fan täten här. Ja. Väldigt enkelt, okej? Okay? Ja, jag heter Anis Don Demina. Varmt välkomna ska ni vara tillbaka till en ny video. Tjurda! Hallå! Mina damer och herrar, vi har fått fin besök i stugan. Åh, det har varit mycket besök i stugan på den här, det är nice. På den här kanalen. God jul först och främst, det är julafton. Jag har med mig min kära vän Verz idag. A.k.a. internetmobban. A.k.a. internetmobban, a.k.a. Julians pappa. Vänta, det är någonting som är fel i och med att det är julafton. 1, 2... Sådär! Snyggt. Den här tomteluven är fan längre än mig alltså. Ja, nice. Det är inte det vi ska prata om idag, utan idag ska vi göra något jävligt intressant. Jag är fett taggad på det här. Jag är taggad också. Vi ska göra en, lite av en YouTube rewind skulle man kunna kalla det. Men Sverige edition. Exakt. Där vi kort och gott ska gå igenom lite intressanta händelser från 2018. Både jag och Verz pratar väldigt mycket privat, och vi båda är väldigt förälskade i YouTube, kan man säga så? Alltså vi andas i YouTube. Alltså, det är liksom... det är det enda vi pratar om, statistik. Det är så, det här är det bästa vi vet. Därför är det kul att ha med dig på en sån här grej, för att vi, jag tror vi båda har lite samma åsikt, ganska logiska åsikter. Jag vet inte. Det ska bli kul i alla fall, och det är jätteviktigt att ni kommenterar vad ni tycker om det vi pratar om och hur ni ser på det. Det tycker jag är fett. Och kan vi få 10 000 fucking likes på den här videon? Tryck like nu, eller vad är det du säger? Alla går in och trycker like. Nu. Jag måste sluta med det här. Du måste stoppa. Som att jag bara, ni gör, jag pekar. Men det vore jättesnällt om ni kunde trycka like. Ni får jättegärna också prenumerera på kanalen. Vi kollar ju våran analytics ganska ofta, och där kan man se att det är inte så alla som kollar prenumererar inte. Och det här har jag sagt 100 gånger förut, men det är lite olika anledningar. Man kanske bara inte vill prenumerera, och det är väl okej om man inte vill det. Vissa kanske inte har ett Google-konto. Men om det är så att du vill inte ha prenumererat och kan tänka dig göra det, så skulle jag bli superduperglad om ni kunde göra det, för att den här kanalen taktar mot 200 000. Det är galet. Det är riktigt sjukt. Grattis. Tack bro. Hårt arbete lönar sig, vad man säger. Ja, verkligen. Men vi har listat upp lite grejer här vi ska prata om. Saker som har hänt, saker som är intressanta, och bara egentligen, ja, review, eller vad man gör. Min review. Först ut var någonting som var det mest hypade på YouTube på länge, som blev en riktig bajsmacka. Ja. Det var, tanken var fin, början var bra, och sen gick det ut för. Ja, och det är ju YouTube Huset. Ja. Meme review. Nej, men jag kan ju ta pucken om själva YouTube Huset. Det började ju med att de startade YouTube Huset, de fick jättemycket prenumeranter, allting ökade, men vad hände sen? Jag och Clue fick ett samtal typ så här klockan 2 på natten, och det är utav en person i huset som avslöjar exakt allting. Jag går ut med svärdet. Man har en svärd och man har en sköld. Jag går ut med svärdet, svingar. Du gjorde videos om det här? Ja, kort och gott sagt, jag gjorde en video om det här. Och jag och Clue fick så jävla mycket hat för att folk trodde vi ljög. De trodde att vi hittade på något för drama. Swebliss, a.k.a. Emma, rånekade. De gjorde ju till och med video och bara, vi är gravida, vi vill inte bo kvar i huset. Du vet, världens jävla... Vad är hon gravid? Bluff. Nej, hon sa typ att de skulle skaffa barn och grejer. De kunde inte bo där och grejer. Men det var inte därför de tittade. Nej, det var inte därför. Nej, så att vi gjorde ju en video om det. Youtube-huset splittrade, och sen har det hänt massa grejer. Alltså jag sitter ju på en del info. Ska jag droppa? Jag vill ju. Alltså det är ju en YouTube Rewind. Det är nytt år nu. Det är dags nu. Berätta, juicy. Ja, alltså Youtube-huset konkade, kan man säga. Det var jag har hört. Sen om det stämmer, det vet jag inte, men jag har ju hört utav en person som bor där. Den personen har långt hår, kan vara Tarzan eller Emma. Det vet man inte. Så ni får bygga en egen uppfattning. Men YouTube-huset konkade i alla fall. Emma och Konrad varit utslängda för att ha bråk internt. Det var det jag hörde. Jag vet inte vad du har hört. Det var det vi hörde. Alltså jag har inte hört så mycket. Jag har inte brytt mig egentligen heller. Men det jag tycker är intressant med det här YouTube-huset är... Alltså, det var en bra tanke. Men det de inte tänkte på var att de är 3-4 pers som sitter under ett och samma tak och gör videos med varandra. Vad det betyder är att de skickar ju följare mellan varandra. Precis. Och vilket betyder att om du och jag gör 50 videos tillsammans och jättemycket av mina följare går och följer dig, eller jättemycket av dina följare går och följer mig, då är det i 99% av fallen folk som följer dig för att kolla på mig mer. Ja, och på samma sätt som följer mig för att få se mer av dig. Och Det här är det jag tycker är så här. Det är där det går åt helvete, för att de här, alltså, de följarna som man har fått som bara är där för någon annan blir ju spöken. De kollar inte på ens video sen. Ja, jag håller med. Men det, alltså, ja. Den enda som har kommit därifrån och startar en karriär är väl typ Moa Murderess. Henne går det ju skitbra för. Alltså tycker jag i alla fall, eller? Ja. Alltså de andra, jag vet inte vad som händer med dem, men alltså alla kör ju sin grej. Men det som jag störde mig mest på med hela det här YouTube-huset, det var att vi var först ut med informationen. Vi fick information av en person i huset. Vi gick ut med informationen, men ändå blånekade dem. Och de gjorde till och med en video om att vi hittade på. De gjorde ju typ en video när de satt och pratade så här, typ 20 minuter bara, vi vill inte bo kvar, vi har valt att flytta själv, bla bla bla. Hela sanningen var egentligen Clue och Burst Boy hade rätt, precis som vanligt. Så det var lite sjukt att det var så. Det jag kan tycka för att summera den här punkten som är YouTube-huset är att sjukt bra tanke. Jag håller med. Men de borde tänkt lite annorlunda. Framförallt, och det är svårt att veta, det är lätt att veta nu med facit i hand. Jag tror inte jag ens hade tänkt på det. Men just det här med på contentfronten, att man inte ska bli beroende av varandra. Men vad tycker du om, alltså, när de gjorde YouTube-huset? Det var ju väldigt många så här som sa att de inte skulle passa med varandra. Vad tycker du om blandningen? Alltså den var ju väldigt family friendly. Det var den. Den var inte så edgy. Och det är så här, för mig, jag älskar Tarzan, det är min broder. Resterande kollen. Jag tycker Tarzan var den som var bra liksom. Ja. Jag vet inte, men sen det här med Vlad, alltså, det har kanske du bättre koll på. Vlad, nej, hoppa in, istället för Vlad in, Vlad out, Vlad in, Vlad out. Nej, jag vet inte. Så vill jag kalla mig att fin tanke borde göras om, men borde göras rätt. Sen vem rätt person är, det vet jag inte. Punkt nummer 2 är Clueless Shurda. Våran kära vän, vi är god vän så vi får se det här. Han gick ju från en lite, jag vet inte vad hans kanal var kategoriserad som innan. Drama involverad / etiopiska drönare till nyhetskanal. Den resan är intressant. Clueless går inte att döda. Nej. På YouTube. Du gjorde det en gång. Ja. Han reste sig starkare än någonsin. Ja, det går. Jag har alltid sagt det så här, att det så här, jag har sagt det även när jag och han har varit ovänner. Jag bara så här, han har fått ta örfilar och armbågar, men han har rest sig varje gång. Det är fan, det är inte lätt att få 20 000 dislikes. Nej, jag fattar inte. Ja, alltså det räcker ju med att någon YouTuber gör bort sig och så bara pang, helt borta från plattformen. Men Clue, han är en blodigel. Ja, han är Kimstars lillebrorsa liksom. Han bara slänger omkring. Men jag tycker att han gör nu, i början tyckte jag hans nyheter var lite konstiga, men nu har han verkligen hittat en formula som funkar. Jag kan genuint inte kolla på hans nyhetsvideos i många fall och bara fan vilken bra video. Så tjara till min fucking broder Clue. Jag tycker Clueless nyhetskanal är en av de bästa. Ja. Alltså alla andra som ens försöker, det blir så här. Kom igen. Okej, vi går vidare. Hydra kom tillbaka. Här är någonting också som jag beundrar. Cholo var borta i ett år. Kommer tillbaka och har allt kvar som att han aldrig har varit borta. Jag kan inte prata om, jag blir avsjuk. Men det är ändå så här, där har du lojala fans. Det är fett bra, faktiskt. Jag måste säga dock, när han kom tillbaka, jättedålig comeback. Han gör ju bra grejer nu, men när han väl kom tillbaka... Vad var det han gjorde när han kom tillbaka? Ja, men han sa typ bara, tjena allihopa, jag kan visa min musik, hej då. Det var typ 3 minuters klipp. On my wrist, I don't care about comebacken kunde ju varit fetare. Det skulle varit typ en 30 minuters lång video där han bara... Alltså, hela community. Ja, lite så, bara svinga på allt. Exakt, det hade varit underhållande. Bara en dokumentär bara, vad har hänt på 9 månader? Bara, bam, bam, bam. Men jag tror också att han vill inte heller vara så här negativ. Nej, men alltså, han är ju med i samma nätverk som mig. Han gör ju bra nu liksom. Det han gör nu är ju inte mobbning, tycker inte jag. Nej. Absolut inte. Det enda jag kan tycka det är att den här Amanda Lundgren-serien, även om så här, jag vet inte, 8 delar om en person, jag vet inte. Jag vet, för hon har egentligen inte gjort någonting fel. Nej. Hon är bara som hon är. Jag vet inte, jag kanske har fel. Jag tycker bara det var lite. Nej, men jag håller med, alltså, det var väl 8 delar. En dokumentär typ 5 delar, sen har gjort flera efter det. Ja. Jag tyckte det var lite så här. Man kunde stoppat vid 3. Ja, men typ. Men de var fortfarande underhållande, så absolut. Men jag vet inte, jag tyckte bara det var efter 4 verkligen så här, okej, vart är kreativiteten liksom. Men det är ändå en stor grej. Men han är grym. Han är bra på det här. Bra. Sen har vi nummer 4. Jocke är störst. Det här tycker jag är intressant som... Du kommer lite monetized. Nej, säg hon, som fan. Det är bara så, jag svär alltid. Fuck! Jag ska. Nej, men Jocke. Det pratas alltid om Jockes kanal. Han gick om I just want to be cool. Men alltså, de har ju varit större än honom. Men ändå har det varit mest snack om Jocke. Det är väldigt, jag tror att det är för att Jocke, även om de har varit störst i subs, så har Jocke alltid haft mest visningar. Ja, det är så. För att han pushar daily. I just want to be cool på, de har så här en video i veckan. Ja, det är så. Ja, jag tror de har mer videos. Alltså det är deras sketchkanal som är störst. Men sen har de ju I just want to be cool 2 med typ 500k. Som har mer views än ettan, för där postar de oftare där de gör så här. Men ändå, det är intressant hur det fungerar. Alltså att man pratar... Det pratas aldrig om dem. Det är mer så här, I just want to be cool gör så jävla bra videos först och främst. Kvaliteten är ju... Och de är ju huge. Jag tror att med tanke på deras kvalitet och det de levererar... nu kanske jag har fel, jag tror de går back på sin produktion för att det är så proffsigt gjort liksom. Alltså jag vet inte vad de har som backar upp, men alltså deras sketcher, det är ju liksom, det är bra skit. Och det är definitivt SVT-kvalitet. Alltså jag kan säga så här, jag gjorde en sketch med Hampus Hedström, den julsketchen, om ni inte har sett den kommer jag länka den. Och jag blev helt chockad över vilken hög nivå det var på det, med så här bildmanus och så. Och han bara, om du tyckte det här var någonting, då skulle du se I just want to be cool som tar in Riley och... Kolla Rileys senaste vlogg så kommer ni fatta mycket jag som går in i det. Men samtidigt så jag kan förstå varför Jocke har blivit större. Vi kommer prata om de sakerna också. Men det är också för att han gör så mycket videos. Det är så mycket content, det tar aldrig slut från en kille. Det som jag gillar med Jocke är att han är smart. Många underskattar ju. Han är genialisk. Ja. Snubben är extremt bra på clickbaita. Han är extremt bra på att rigga saker. Inte spöken, men alltså typ så här med Diana och sånt där. Ja. Han är väldigt duktig PR-mässigt. Han vågar göra grejer som ingen annan vågar. Ja. Sist jag kollade var det ingen som vågade lägga upp så här. Jag och Diana haft trekant liksom. Ja. Men alltså, det blir mycket snack om han hela tiden. Ja, han är väldigt bra på att bli en snackis. Ja. Och då vi fortsätter på Jocke-spåret, han blev farsa. Den är sjuk. Ja, det var någon som skrev till mig. Kan vara den längsta graviditeten jag varit med om i hela världen. Men det var väldigt många som skrev till mig och bara tyckte jag borde göra en video om det. Att han typ mjölkar sin graviditet. Jag hade också gjort det. Alltså grejen är att jag tror man måste vara youtuber för att förstå. Alltså jag har ju min grej med P12-or, jag kommer alltid mjölka P12-or för att det funkar. Dagen det inte funkar, då byter jag till F12-or. Nej men då gör jag något annat. Det folk inte förstår är att YouTube är så jäkla svårt bakom kulisserna. Men sen är det också, folk vill ju se det här. Folk vill ju vara med dem varenda steg på vägen. Alltså jag kan komma hem till någon som har typ en lillebrorsa som är 6 år, så bara, varför kollar du på Jocke? Alltså förstår du, det blir så här. Han är överallt på alla iPads, samma sak med Vlad. De är överallt. Alltså det är så här vuxna 60-åringar, 30-åringar, 20-åringar. Men också det, folk vill se dem. Ja. Jag hade gjort samma sak tror jag. Jag kanske inte hade gjort en Instagram till. Jag vet inte. Men ja, det var också en jävligt stor grej i alla fall. Och sen har vi sista då, Jockes hus. Ja. Som också har varit en, och det är samma sak där. Det här huset har ju betalat sig självt. Ja. Alla videos de har gjort om det har de ju fått igen de här pengarna. Det är AdSense. Och det är genialiskt. Ja, men någon som sticker ut där tycker jag är Jos. Han gör fett bra jobb alltså. Sjukt bra snickare. Men alltså det här med stämningen och allting, det var också en stor grej. Det är trist att det händer, men ett kontrakt är ett kontrakt liksom. Ja, så är det. Alltså Jockes hus, det är samma sak där. Det finns nog ingen i Sverige som skulle kunna dra ut på det så länge och hålla det intressant. Ja, och det är hatten av. Ja. Alltså det där är så här, att kunna göra så mycket content av någonting. Det är så här, det är sjukt. Så men det känns alltså, det här är ingen pik mot Jocke, men det känns som att det händer alltid någonting med Jocke. Det gör det, men det är så här, Jocke köper ett hus, vad händer? Jocke blir stämd. Jocke skaffar barn, vad händer? Jonna får psykos. Jocke gör det. Alltså det är men han är, det är det som är hans han är smart. För han händer alltid. Exakt. Som nu, vi tar december som exempel för mig. December för mig har varit betydligt långsammare än oktober. Och då är det inte så här, okej, viewsen är inte så jättelångt ifrån. Nej. Eller jo, det är de fan. Det är typ en mille som skiljer. Men i oktober hade jag, du vet, säsongen hemliga beundrare, Supreme Spain, min rap-grej. Man hade ett flow liksom. Ja, och det kom in så mycket grejer från alla håll. Medan december, det är ingenting som händer. Men Jocke hittar alltid någonting som händer. Och det måste man ge honom. Det är fucking genialt. Men det är många som säger liksom, han är cool. Och så fort det händer honom någonting, då vill hans fans se. De vill följa med. De vill liksom... Jag tycker det är fett. Så är det. Sen går vi vidare. Det här är också en riktigt intressant. Det här är sjuk alltså. Håll i hatten. Ben och Nicky. Ben och jag är väldigt bra vänner. Jag älskar Ben från hela mitt hjärta. Och han fyller år. Grattis. Så grattis till Ben. Gå in och skriv grattis honom. Ben och Nicky, jag var ju med liksom från början av deras relation till slutet. Och jag har velat ranta om det här ett tag, så nu tar jag fan täten här. Väldigt enkelt, okej? Bens sätt, det här har jag sagt till honom. Bens sätt att gå ut med att de gjorde slut var idiotiskt. Cringe, ja. Det var bara så här, hej jag blev dumpad. Det var inte vuxet. Men han var sitt hjärta krossat, man tänker inte klart. Och sen, så får Nicky den här shitstormen och använder det till sin fördel. Och jag var så här, okej, jag ville inte tänka så här, hon utnyttjar honom. Mm. Jag ville inte tänka det, för det är så tragiskt. Mm. De bodde ihop på grejer. Och sen nu så kommer den här att hon har hittat en ny kille. Och nu har hon inte basilskräck, vilket är ett svart på vitt fucking bevis på att hon utnyttjar honom. Ja, alltså... jag så inte tänkt på det så mycket. Bara så här, okej, på vilket finns det något sätt som det här så här... Nej, det går inte ihop. Nej. Och sen, det som jag stämmer mest på, det är klänget. Hon markerar verkligen att hon vill göra det. Det känns som att hon vill göra det med flit. Har du sett videon med Gusman? Ja. Den är ju överdriven. Ja. Det är så här, måste man göra så? Men att gå från att så här basilskräck och säga så här, ja, vi pussades ibland för jag är inte bekväm så här, till det där. Ja, nej, men jag var faktiskt förut när det här breakupet skedde. Då gick jag ut och gjorde typ en podd eller vad man ska säga och sa att jag tog Nickys parti för att jag tyckte hon fick mycket hat. Mm. Men alltså, sorry, jag förstår det. Alltså det är så här, vägen hon har valt nu kan vara den korkaste jag har märkt i hela mitt liv. Alltså det ger ju mycket exponering, men det är inte långsiktigt. Nej, alltså det kommer ju, alltså social media kommer ju vara rött om en vecka. Ja, det beror på många konton då så här. Men jag tycker bara hela grejen är så sjuk. Alltså men... det är så här, att flytta in med någon och bo ihop i 8 månader. Och det är så här, jag hade kunnat prata om det hur länge som helst. Men det här med Expressen, det måste vi diskutera. Ja, jo. Det är också så alltså intervju med Expressen. Men det är så här, när hon säger så här, ja men vem är YouTubes otrevligaste? Vem är otrevligast på YouTube? Då säger hon ju Ben. Och det var någonting. Men var det som Ben eller som mitt ex? Ja, mitt ex. Men det är han hon syftar på. Ja, men vem ska det annars vara? Nej, men det vet jag inte. Jag tänkte om hon hade haft någon emellan. Nej, jag tror inte. Men och sen så det var någon mer. Nej, de frågade vem var bäst på att kyssas. Han från Paradise Hotel. Vad heter han? Marcello. Eller Ben. Och då sa han också att Ben var sämst. Och här är så här. Alltså någonstans så måste hon veta med sig att så här, om jag utnyttjade honom. Mm. Har man ingen här, sympati då? Ja, och så, jag vet inte, hon kanske inte tror att hon alltså, jag vet inte. Det är så mycket frågetecken. Nej, men det går inte ihop för mig. Men en grej också jag stämmer på. Det är också det här. Gick du YouTube-linjen? Alltså vet du, Expressen, de ställer jättekonstiga frågor, ingen pik till er. De ställer konstiga frågor, men de får ännu konstigare svar. Det är så här, alla som kollar på YouTube vet att Nicky fick sin kanal av Ben. Alltså, har jag fel eller har jag inte? För att alltså, hon hade väl inte 60k innan? Nej, vad har hon på YouTube nu? 100 tror jag. Ja. Hon gör ju fortfarande videos. Och folk vill ju se dem. Men hon har gjort 19 eller 18 videos som innehåller typ träffa min man, träffa min pojkvän. Jag tror att det var det, jag kollade på Hydras video. Något sånt. Och det är bara, alltså jag kort och gott sagt tycker att det känns som att hon gör det för att retas. Jag tycker det är jättekonstigt. Ni får gärna kommentera vad ni tror nere. Och det här, ingenting vi pratar om här vill vi ska resultera i att ni skickar hat på någon eller någonting. Utan vi bara går igenom vad som har hänt oss. Ja, det här är ju året liksom. YouTube-Sverige. Ja, YouTube Rewind. All right, vi går vidare. Och grattis födelsedagen Ben, I fucking love you, min fucking broder. Vlad släppte en låt på Spotify som var på danska. Och sen blev nerplockad. Han släppte först en låt som heter Prank Star. Den finns kvar. Där det var att när den får 1 miljon streams så ska någon vinna en iPhone eller något. Och sen så kom den här, Säg mig heter den. Den finns på YouTube. Reupload eller? Ja, men det var ju ett jävla liv om att den var plagiat. Sen var det tydligen sample packs. Ja, så att, alltså, det går ju båda vägarna. Jag kanske var tidig ut. Det var också, jag var ut. Jävlar vad du var på bollen där. Ja, jag var tidigt direkt. Jag fick det skickat av artisten till och med tror jag. Jag fick kontakt med honom. Jag kommer inte ihåg vad han heter. Zedbreak. Så jag gick ut ur en video om det. Vlad fick, tror jag, en ganska stor hatstorm. För att ingen visste att det var ett sample pack. Jag visste inte heller det, sen kom det ju fram. Jag tror Spotlight var först ut och säga att det var ett sample pack. Vilket är nice, han gör ju neutrala nyheter. Men jag tycker ändå att det var så här uppenbart att det var plagiat. Det var så här, omslagsbilden var ett hjärta. Zedbreak hade ett hjärta. Man vet att syftet fanns till att kopiera. Sen om jag hade rätt eller fel, I don't know. Låten åkte ner av Spotify. Spotify plockade bort låten. Eller om han plockade bort den. Nej, jag frågade honom. Det var bättre. Den åkte ner, den togs ner. Ja, men det var jävligt, det var så här, jag kommer ihåg, jag tyckte det var så intressant att följa. Men jag har ingen beef med Vlad efter det, alltså, han tog det skitbra, det måste jag ge Vlad ändå. Alltså jag kan säga så här, jag och Vlad, vi funkar inte. Så. Men jag kommer aldrig i mitt liv ta ifrån honom att han är en duktig kreatör. Jag sa det till han. Vi pratar aldrig. Men jag skrev till honom. Alltså vi är ingenting otalt. Nej. Det är bara att så här, vissa människor klickar man inte. Jag klickar inte med Ben till exempel. Alltså vi har haft... Ja. Och jag tyckte hans Bali-vlogg var jättesnyggt. Alltså för mig som är så här vlogg... Jag älskar kvalitativa vloggar. Och hans vlogg från Bali tyckte jag var grym från början till slut på alla plan. Ja, det är så här, allt från B-roll. Alltså allting var bara jättesnyggt gjort. Och då skrev jag till honom. Och bara tja, vet att vi inte riktigt så här... synkar, men bra jobbat med de här vloggarna, för fan vad snyggt det är, hattarna. Och det tycker jag är viktigt, det tycker jag man ska, det tycker jag är någonting alla borde göra. Ja, nej, men man måste ju kunna, ska man sitta och gnälla på folk dygnet runt måste man ju kunna också liksom. Ja, oavsett vad man tycker om. Ja. Och lycka till i Melodifestivalen. Sen har vi nummer 9, Don V. Jag älskar ju Kalle Håkan, alltså jag älskar honom, han är en jävla stjärna. Alltså jag tål inte människan. Vi har träffats IRL för övrigt. Vi är lika långa. Det var ju en jävla... är typ lika långa. Vi är lika långa. Jag har haft båda här. Vart ska jag börja med Don V? Ställ en fråga vad du vill veta. För att du, alltså det där alltså, livestreamen. Ja, den tyckte jag, alltså Chrille versus Don V. Det var det sjukaste. Alltså jag, alltså så här, taskigt från Chrille också. Ja, jag tyckte bara det var... Och mig. Alltså grejen är så här, Chrille är... Han är så jävla rapp i käften. Vi pratar om som Kjell Berg och Jockes bror. Ja, det är som en maskin. Och det låter som så här... någonting som... Kjell Bergqvist. När han bara, med bra skor kan man gå till Kina. Ja. Det här låter som honom. Ja, alltså det är så här, man bara... Ja, vad heter det här där? Han bara, ja men ta bara en alligator och i dit. Ja. Det är så här... Och så, men så... Alltså, han säger så sjuka grejer. Han bara, jag heter Kristoffer och jag är vit. Och du heter Karl, och du är också vit. Alltså den livestream finns, ja, den finns. Upp den. Ja, vi så här, vill rulla ett kort del. Jag har inte jag sagt heller, men jag heter Kristoffer och jag är vit. Du heter Karl, du är också vit. Du har svenska föräldrar, jag har svenska föräldrar. Men alltså allting började ju också med att Clue hade en livestream. Han bjöd in honom. Och alltså det blev bara kaos. Det var ju då Jocke och Anjo skrek på varandra också. Ja, men det finns ju en teori om att jag har beefat med han. Hela sanningen är att Don V läckte mitt nummer från början. Han la ut på sociala medier. Nej, inte från ingenstans. Jag hade gjort en video på JC Bass. Han skyddade JC Bass. Det här var när JC Bass hade typ 12k eller något. Och han skrev till mig bara, ej sluta gidra med honom. Jag bara, nej. Så la han ut mitt nummer. Ja, sen så efter det så har jag hatat han. För att alltså, det ringde 1000 pers. Ja. Det var sjukt jobbigt. Men alltså... Men jag tycker Don V, han är bara ett fenomen. Med musik som han släpper och så här videos han gör och så här... Om man tittar längre bak men han så här, lyfter upp brudar och har sig. Jag tycker han är på väg åt rätt håll. Men det känns som att han kan tabba upp om han hänger med fel folk. Jag tror utan... Alltså, han hänger med farliga folk tror jag. Jag tror inte det. Jag tror att det är en image. Ja. Jag vet inte. Alltså han... Eller men det är så här, jag förstår varför folk älskar att kolla på honom. Jag förstår varför han har fans. Jag med. Alltså... Han är en karaktär. Han ser bra ut. Han är rolig. Alltså jag förstår det. Sen har vi en sista punkt som inte jag har så bra koll på. Men det är ju JC Bass bestämd av Jocke. Någonting som är viktigt att ta upp på det här, det är också livestreamen. Var du där? Nej. Jag, Clue, Viva La Julian och massa andra satt. Hydra var med också. Jag tror att det var Hydra som drog in honom. Så ploppar en kille in som heter Moon Raider. Och bara, Jocke boy, jag ska knulla dig. Och då var det ju JC Bass. Det klippet finns också. Det kan man rulla nu om du vill till exempel. Det är bara sjukt. Efteråt har det här pågått så pass länge. Jag är ju med i 9tone precis som Jocke. Och vi har en manager som heter Stefan. Shoutout till Stefan. Ja, han är jätteskön. Och alltså den snubben har fått så mycket huvudvärk. Alltså det är så mycket hot från JC Bass. Han har lagt upp på Instagram att Jocke är pedofil. Han har ju lagt upp bilden han slåss och bara vi syns snart. Du vet, och nu har Jocke stämt honom på 200 000. Det ryktas om det. Jocke har... Ja, alltså Jocke har skickat en stämningsansökan i alla fall. Sen alltså det här är ju samma kille som ju reagerade på Jocke och Jonas sextape. Så det är ju inte den så här snabbaste hästen på Solvalla. Och han har fått sin första kanal avstängd. Så jag fattar inte varför YouTube inte bara tar tag i det. Men Instagram har varit avstängd. Ja just det, Instagram var det. Eller är det YouTube också? Ja, han har sitt andra konto, han har ett nytt konto nu. På Instagram, men han är kvar på YouTube? Han är kvar på YouTube. Det sjuka är att han hade en bra grej. När jag och Clueless gjorde diss tracks, då hade JC Bass a good thing going. Hans reaktionsvis var då, folk skrev till mig bara, fan vi älskar den här killen. Ja, jag men. Så han var lite KSI. Och sen så började han få mycket subs. Mm. Och då tror jag det gick han lite åt huvudet. Nej, ja, alltså jag tyckte han var skön i början. Det var så här, det var en hypad kille som bara och han var sjukt, och men han var sjukt rolig och helt annorlunda. Han bara, men sen så ballade han ur. Ja. Det är så här, vem reagerar ens på någons sextape på YouTube? Va? Fuck, man! Ja, nej, men jag tycker det har gått liksom, där är också en sån här grej som har gått långt. Det är verkligen så här. Men det är också så här, jag tror också att det här kan vara ett bra exempel. Mm. Att så här, du kan säga ganska mycket på den här plattformen, men du kan bara gå, du kan inte gå hur långt som helst utan att det får repercussions liksom. Nej, alltså jag tror att han kommer torska på det. Ja. Alltså för att det, du kanske inte du kanske inte är insatt i det, men det finns ju alltså 10-20 inlägg där han bara trakasserar Jocke liksom. Och det är där någonstans, mina damer och herrar, vi kommer avrunda denna lilla rewind. Jag kommer länka Verz Boys kanal i beskrivningen, så ni får jättegärna gå in och prenumerera på honom. Har du någonting att tillägga? Nej, det var fett kul att vara med. Jag är inte jättekameravan, så om jag har kollat på någon konstiga vinklar eller gjort någonting, så det här är Anis grej. Jag älskar det, Stoffa. Jag är värst, men jag är så här tension. Nej, jag måste öva lite på det. Men det var fett kul att vara med i den här videon. Faktiskt. Och god jul! Det här är våran julklapp till er. Och tack för all kärlek, tack för all support. Följ mig på Instagram med Anis Don Demina, Don Demina på Snapchat, Verzio på Instagram, vet du på Snapchat? Använder du Snapchat? Nej. Jag bara, skicka nudes. Tack för all kärlek, tack för all support. Prenumerera på kanalen om ni inte har. Tryck på ringklockan så ni får notifikationer. Och vi ses när vi... Jag kan förstå innan jag avbryter. Det kommer komma typ 2-3 videos till innan året är slut, för vi är out here innan 2019. Så att håll utkik, jag ska även göra en recap för hela mitt år. Så det är massa fett som kommer, så håll utkik. Tack för all kärlek, tack för all support. Och vi ses när vi ses, motherfucker. Hej, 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 hej. Anna. With no place to go. Let it snow, let it snow.